Hallå allihopa och välkomna tillbaka till mer Let's Play Banjo-Tooie. Det är en mycket kall vinterdag. Frosten och kylan biter i min päls och vi har ett isblock här som jag tänker skjuta sönder. Bara för att jag har humör för det. Och något rött där som lyser upp. Rött dras ju, eller ögat har ju en tendens att dras till röda färger. Här. Starka och tjurar går ju också igång på rött. Och här har vi den stackars döde alien-pappan här. Och kommer vi någonsin att kunna få tillbaka honom till liv? Det ska vi ta reda på lite senare och undersöka möjligheterna till det. Men vi har ju inte varit hos Wamba än i det här avsnittet. Så att det är väldigt kallt här ute, så jag ska faktiskt hälsa på henne och komma in i värmen. Fast kommer väl inte bli värmd av henne tror jag. Eller jag vill inte värma mig av henne. Bandy har ju för sig en chans, han har ju ingen flickvän vad jag vet, men... Nu så, vi får väl hålla oss professionella antar jag. Så att vi ska ge våran Globo till Humba här. Som så många gånger tidigare. Sure, I'll just throw it in. Och medan du gör det så dricker jag lite vatten. Magic ready, jump in Wamba pool. Oh yeah, pool fan 20. Bara för att det är pool och jag heter pool fan 20 på YouTube. Jag kan inte låta bli att säga det. Men vi får en förvandling här som kommer att vara väldigt användbar. Wamba called this snowball. Use control stick to move and hold B for big heap roll attack. Ja, hade man såna här bollar då skulle det nog bli väldigt kallt tror jag. Men man kan väl gissa det att det är en snöboll när vi har massa snö här och det. Och snöbollar är vanliga på vintern. Och vi får också snöbollseffekten när vi rullar i snön så här. Att vi blir större och större. Och man vill dock inte vara för stor. För att man vill kunna rulla in i vissa hål som det här till exempel. Som jag nu var alldeles för stor för så att jag får bli lite mindre här tror jag. Och det gör man enklast genom att rulla in i den här elden. Det gör det dock inte för mycket för om man rullar in i den med bara ett liv kvar. Ja då kan ni ju gissa vad som händer. Men jag vill ha den minsta storleken så där. Så tror jag vet inte om han blir större oavsett hur det blir. Så jag får... skynda mig på här, men vad fan? Jag vill igenom här. Då får jag väl hitta en annan väg upp. Antar jag. Jag tror att man ska kunna warpa faktiskt om jag inte har fel. Jo, det kunde man. Så då warpar vi oss till lower area. Warpa, varpa, det är ju typ en sån här sport eller så här. Liksom, kom jag på nu. Men i alla fall, vi behöver vara snöboll nu. Man kan rulla upp för den här rampen också som vi har där. Där var den, där fick jag in den i bild. Göttinen! För att ni kommer ihåg att jag nämnde att vi kommer behöva lite extra tyngd för att öppna tågstationen. Och det kan vi göra nu. Så öppnas isdörren till tågstationen! Och det är faktiskt genom det stället som vi kommer att ta en jiggy. Men det tar vi lite senare. Nu så ska jag rulla upp här för en annan ramp. Och så ska jag faktiskt teleportera. Se om jag hittar warp-padden här. Warp zone! Så är det en annan knapp vi ska trycka på nu. Det är en himla massa knappar i det här avsnittet. Precis som i skjortan när man har skjortknappar. Så måste vi vara ganska snabba här nu, för vi kommer att tillfälligt vara i Fireside. Där vi bara enkelt kan rulla över händerna. Och ska vi se, klarar det, yes. Så ska man se till så att man är störst, alltså har den största storleken som den här snöbollen. Inte dock största storleken på kläder. Även fast de här shortsen ser väldigt stora ut på Banjo-Kazooie som snöboll. Och ni kommer kanske ihåg att Jamjar sa att man behöver extra vikt. För att trycka ner den här knappen. Och av någon anledning gick mitt spel i slow motion där. Jag vet inte varför. Men vi ska trycka på knappen. Let's see if there's anything worth digging up down there. Det kanske kan vara något guld. Eller olja eller någonting som vi gräver efter. Den här kranen får i alla fall jobba väldigt hårt. Upp och ner och det ryker. Grillfest! Och vad händer här då? Någonting studsar i röret och det är en jiggy. Och den hamnar.
i Basement Water Waste Disposal Plant, inte water. Och det är i och för sig vatten, men det är väldigt smutsigt vatten. Och det här är faktiskt lite svårt att förklara, men trots att den liksom är inne i Grunty Industries så kommer den ändå att räknas till våran total i Hellfire Peaks. Så lite mysko, men nåväl, det är Nintendo Logic, the best kind of logic. Så att nu är vi, har vi uppfyllt vårt syfte här, eller vi har gjort det som går att göra och det enda vi behöver göra som snöboll. Så nu tänker jag faktiskt förvandla mig tillbaka här och få tillbaka min goa päls. Men först så måste jag bli lite mindre för att kunna, jag kan inte komma in i den här öppningen annars, för Banjo och Kazooie är alldeles för tjocka. Och utan att dö också, tack. Så ska vi få lite lila vatten nu i våran snöpäls. Och vi har blivit varmblodiga, yay! Och nu så kommer vi, ska faktiskt Mambo få göra sitt jobb i det här spelet. För han, tror det eller ej, men han har förmågan, jag kan lika gärna när jag ändå är här, gräva fram den här lilla, eller vänta, granatägg kanske? Varför kan jag inte ha sönder den här nu då? Det borde ändå gå att borra sönder is, tycker man. Eller är det bara Mambo som kan göra det? Jag vet inte. För vi kommer att behöva hitta hans, den här döda pappans barn, eller mamma, jag vet inte riktigt vad det är för kön, men det förtäljer inte spelet och storyn. Och de finns utspridda lite grann, eller vänta, jag tror att man måste återuppliva honom, för det är där Mambo kommer in i bilden. Och det finns, Mambo kommer faktiskt att få jobba två gånger. Det är tråkigt att behöva slita ut Mambo i onödan. Det är nog jobbigt att dansa så mycket också. Men om vi går upp till Boggys hus där Iglon står så grön och grann. Där bakom har vi en Jiggy, det är den vi kommer till genom tågstationen. Men det tar vi as we go. Men Boggy har faktiskt lite grann kopplingen till en annan person som har frusit fast i isen som står där nere. Jag vet inte om jag kan skjuta ett eldägg kanske för att smälta isen. Nej, det får bli Mambos jobb. Mambos jobb. Mambos kvinnogöra. Smälter vi isen sådär. Och så tar vi bara hit Mambo, så jag är alldeles strax tillbaka. Okej, jag missade dumt nog att man behövde, eller jag trodde att jag tog den här Glowbone som var på Iceside som Wamba ska ha. Så jag gick runt och letade typ på Fireside. För jag trodde jag hade gett den här Glowbone till Mambo. Ja, det där hänger inte ihop, men jag tar den här Glowbone nu. Och så möter jag er här igen som Mambo. Så jag är strax tillbaka. Okej, nu får Mambo Shul också känna på att åka iskana. Men nu så kan vi använda Mambo för två saker. Han blir väldigt viktig i den här världen. Och han blir väldigt kall om fötterna dessutom. Och eftersom det finns två Mambo Pads så är det två problem vi måste lösa. Så det första jag ska göra är att använda Mambo här för att tina upp den här frusne mannen. Hope this works. Och det vet vi så väl, Mambo, att det har gjort flera gånger. Så varför skulle det inte göra det nu? Och nu så kommer Mambos lila sken att tina isen. Så att det inte blir lika kyligt längre. Även fast det, i och för sig, det är ju fortfarande vinter, så det är ändå lite kallt. Many thanks, young sir. Why I've been frozen in there since 1984. Mambo thinks in crazy old man before, perhaps. It's quite possible. I come from a golden age where wolves were kings. The name's Saberman. Adventuring is my game. Or at least was my game. What cable man doing in Iceblock?
That cursed saberwolf chased me all the way here, where I was frozen in my tracks by the ice dragon. Ja, men han är död nu, så att du behöver inte oroa dig för det. Mumbo not do that, but no bear that might. Så nu när vi har väl tinat upp honom från isen, så måste vi också värma upp honom på ett annat sätt. Ja, du din jävel. Kan du inte bara gå tillbaka till ditt tält? Det är faktiskt hans tält kan jag säga nu, i Hailfire Peaks, där han väl sov från början, men hade humör för att också utforska den kalla sidan. Och vi kommer att behöva tina upp honom med hjälp av Banjo-Kazooie. Och då är det eldägg vi använder. Och nu så är det dags när vi har hjälpt mannen, den frusne Saberman, med Mumbo så långt det gick där. Så ska vi också föra tillbaka den här utomjordingen till liv. Så det är alltså andra gången vi går ut på en sån här utskjutande avsats. Utan att... Så är det ju bra, Mumbo, om du gör det utan att ramla ner. Du behöver inte göra så svårt för mig. Du ska bara stå på Mumbo-padden, dansa lite med kjolen, och så kommer allting att vara fyr och fyr. Och det kommer växa ut upp blommor i det här vinterlandskapet. Oj, man är att jag ramlar ner igen här. Väldigt halt. Så Mumbo, gör din grej. Hope this works. Oh, man är nästan trött på den här repliken nu. Vad är det? Är det en Mumbo-pad i varje värld? Och i vissa är det två, så att... ett tiotal gånger har han sagt det där nu, så att... Ja, lite uttjatat. Big drop hurt lots. Where am I? You dead. Mumbo use powerful shaman magic. You alive. Didn't need puny earthling magic. Could have used special powers instead. Ja, oh, du din otacksamma jävel. Och jag håller med Mumbo här. Du borde vara lite tacksam. Sorry, strange friend. My special powers are low and we need your help. Our three children escaped the ship before we crashed in the lagoon. If you can find and return them to me safely, I'll bestow the earth with wondrous gifts. Mumbo-like gifts, vem gör inte det? Not tacky alien merchandise, though. Nej, det får vara riktiga presenter och inga sådana där konstigt krimskram som ni har med er från yttre rymden. Nu så borde vi kunna förstöra de här, för nu kommer han att visa var hans barn finns. Och vi borde kunna förstöra dem faktiskt med granatägg och drillbill, tror jag inte är helt omöjligt att det ska fungera. Så ska vi se, jag tror faktiskt, jag vill testa det om man kan förstöra det med... Nej, det når inte tillräckligt långt ner. Ah, lame. Men innan jag avslutar det här avsnittet så ska jag ta den där jiggin med som kom in i det där röret. Så att jag kommer att möta er i Hailfire Peaks Icy Side som Banjo och Kazooie uppdelade. Så att jag är alldeles strax tillbaka. Okej, nu är jag tillbaka här och det är väldigt mycket spring får jag säga här. När vi måste gå med Mumbo hela tiden och nu dessutom gå tillbaka som Banjo och Kazooie till Hailfire Peaks. För att ha den där jiggin som blev tillgänglig när vi tryckte ner den där knappen högt, ja, typ där uppe. Så vi måste vara Banjo för att komma in i det här lilla hålet. För nu så måste vi måste vara tunga för att trycka ner knappen och för att få jiggin och bli små för att... gå in i hålet, så att det är två olika egenskaper som kompletterar varandra. Och så har vi våran mest ologiska jiggy som finns i Hailfire Peaks, men räknas ändå, eller Grunty Industries, men räknas ändå till Hailfire Peaks. Och i nästa avsnitt av Banjo-Tooie så kommer vi att fortsätta Hailfire Peaks och leta reda på de där ungarna. Så att vi ses i nästa avsnitt. Ha det gött allihopa, hejdå!